Just nu har vi en giveaway på en handsmed knife doppler. Vill ni vara med i tävlingen? Glöm inte prenumerera, likea och kommentera ert Steam-ID och skriv en kommentar varför just du ska vinna. Så idag är vi inne på CSGO Bro som är en helt ny uppstartad sida. Vill ni gå in och kolla på sidan betta så använd min länk i beskrivningen eller så kan ni göra så att ni loggar in på sidan. Klickar ert namn och skriver in min kod svensk drama i detta fältet för 12% extra i deposit bonus. Okej, så vi börjar att öppna Drive the Wave case för $10. Let's go. Okej, det är lite en annan design på rollen. Ska se om vi kan få någonting nice. Okej, många knivar rullar förbi. Spider Lily. Okej, vad är den värd? 2,6, aj. Vi gick mycket minus, vi säljer den. Okej, vi går över till en annan lite dyrare case som heter Underwater. $25, let's go. Jag gillar designen på sidan, den är väldigt snabb och rapp. Den är inte så här laggig som många andra CSGO-sidor brukar vara. Okej, $25, kom igen kniv. Nej, Wasteland Rebel. Okej, vi gick fortfarande minus. $25, vi fick 19 tillbaks, vi säljer den. Okej, så vi öppnar två stycken fuck. Electric cases, $15. Fast vi kör två stycken så det blir 30. Så whapam, $30. Kan vi se om vi kan få någonting nice. Kom igen, $30. Låt oss få någonting riktigt, riktigt nice här. Okej, vi fick en print screen och en Cyrex. Vad är de värda? Fan, vi går back boys alltså. Vi går fan back. Vi testar att uppgradera de här. Vi klickar på upgrade. Okej, de här två, Chantino's Fire, den är fet, 31%, let's go. Då ska vi se hur upgraden beter sig, om den är nice animation så att säga. Okej, stanna. Okej, nu är vi uppe i en $50 case. Vi har bara gått back än så länge på den här sidan, men jag gillar designen och jag hoppas verkligen att de kan ge oss någonting bra. Så $50, ska vi se om vi kan få någonting i gorgeous case. Då ska vi se. Gorgeous case, $50. Let's fucking go. Jag vet inte vad den är. Oh, damn! $123! Jävlar! Holy fuck! $70 profit på en case. Boys, vet ni vad jag känner? Jag känner för en upgrade alltså. Jag är torsk på upgrades. Okej, boys. 50% chans från USB till Huntsman Knife Factory New Marble Fade. Okej, kom igen nu snälla. Kom igen nu. 50%, kom igen. Kom igen, snälla CSGO bro. Snälla CSGO bro. Skämma oss inte. Snälla litet. Ja! Oh my god. $257. Okej, boys, vi kör från den ena sjuka upgraden och den ena sjuka case-opening till den andra. Nu kör vi en Bayonet $200 case. Oh my god, jag kommer torska så hårt. Skitsaksamma. Let's fucking go. $200. Låt oss inte torska. Snälla, det är bara bajonetter i den här. Det är bara M9 och bajonetter i den här casen. Oh, det är illa. Är det illa? Okej, vi gick back $60. Det kunde gått sämre. Vi säljer den. Okej, så den här sidan har faktiskt nice cases. Och jag gillar designen, den är snabb, den är inte laggig. Så vi kör $150. Kom igen, låt oss sluta den här videon med någonting. Ja, Tiger Tooth, nej. Slåters, nej. Vad Safari Mesh. Vi gick back $50. Okej, vi kör sista $99 på en Shadow Daggers case. Och alltså jag diggar den här sidan som fan faktiskt. Vill ni spela som sagt, det finns en länk i beskrivningen för er att använda. Vi får Damascus Steel 89, vi gick lite back. Men vi behåller dem. Vi går in på våran profil. Vi har kunnat köra, 431. Vi har gått plus och vi har fått ut rätt feta knivar. Marble Fade, Safari Mesh och Damascus Steel. Så tre feta knivar. Som sagt, använd min kod svensk drama för 12% bonus. Ni kan deposita med skins och ni kan deposita med kort. Och så att riktigt nice sida. Inte laggig, inte någonting sånt. Riktigt nice. Så får jag helt enkelt tacka för att ni har kollat på videon. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Tjo!